Vi har gjort en helt ny värld och den här världen är skapad i L3DT som är ett program som är jätteduktigt att skapa världar i. Det är gratis. Men det finns bara som sagt för Windows och vill du ha med L3DT så är det Windows som gäller för att göra det där. Vår värld är trevlig men jag vill göra lite förändringar i den. Om vi studsar in i spelet och tittar hur det ser ut. Ja, just det, då, vi landar ju mitt uppe på träden. Det får vi ta och ändra lite grann. Och sen så är det väldigt mycket skog här. Eh, var är våran first person? Den är där borta. Eh, jag vill ta bort lite träd här. Och det är ju inte så konstigt. Vi tar helt sonika och markerar vår terräng. Och under Trees håller vi in i Shift för att sudda. Träden. Där är våran spelare. Så vi tar och suddar lite träd här omkring så att vi inte får den här urskogen. Skulle också kunna ta och flytta våran FPS-kontroller lite grann så att vi kommer exempelvis hit eh, bort till stan. Där kan vi vakna. Bra ställe att vakna på och eh, jag ser i min kamera att vi är fortfarande lite högt upp så vi tar väl och flyttar oss lite grann. Och och något sånt där kanske. Så vi tar och tittar på våran värld och går runt med våran gubbe. Här har vi en liten sjö och vi har lite träd. Och Vi kan springa runt i våran värld tack vare våran first person. Sjön är lite högt upp märker jag så vi tar och drar ner sjön lite grann. Vi markerar sjön. Och tittar på en yta i närheten av där vi är exempelvis så att vi lättare kan se vad det är som sjön är någonstans. Jag brukar zooma in här och ställa mig vid vattenbrynet så blir det lite lättare att se. Om Vi sänker vattennivån en liten aning. Ungefär där. Så! Våran värld. Här har vi den och den ser ut på det här sättet. Trevligt. Vi har sjö och berg och dalar och träd och grejer. Men om vi tittar uppåt. Ser det där hemskt tråkigt ut. Jag vill fixa till så att jag ser någonting när jag tittar uppåt och det där heter en skybox. Det finns några sätt vi kan göra en skybox på. Skybox är... Tänk dig att du har en skybox och skyboxen är helt enkelt sex stycken bilder. Vi har en eh, frambild, en bakbild, över, under och så åt sidorna. Eh, precis som på samma sätt som en tärning. Tänk dig att eh, du har din spelplan mitt inne i en tärning och när du tittar runt så är det bilderna som då är ett och två och tre och så vidare. Det är de här bilderna som du tittar på. Så tänk dig att du har hela din spelplan inuti mitten på en tärning. Och när du tittar runt så är det det du ser helt enkelt. Vi ska titta på några olika sätt att få till en så kallad skybox i våran värld. Så. Antingen om vi ska göra det från början. Så gör vi ett nytt material. Fulbox kan vi kalla den här, för vi ska inte göra den färdig nämligen. Det här behöver ni inte göra. Jag ska bara visa hur man gör. Shader för den här nya materialet som vi har ska vara Skybox six sided När vi väljer Skybox six sided då får vi upp en selektruta här. Här väljer vi texturen som vi vill ha front. Vi väljer en annan bild, back, left, right och så vidare. Vi väljer helt enkelt sex stycken bilder som då ska vara bilder på hur världen ska tänkas ut. Om vi exempelvis vill ha eh, rymden, svarta rymden utan stjärnor, så skulle vi tagit sex stycken svarta bilder här eller den bilden som är down, vad det lider. Där kanske vi vill ha en bild på jorden eftersom det är jorden som vi kanske åker ifrån. Så på det sättet kan vi då göra oss en skybox. Vi kan om vi vill Ta bort den där skyboxen. Vi kan om vi vill gå in under Asset Store. Och under Asset Store söka på skyboxar. Om vi tar och tittar på det. har Min Asset Store. Där är den. Om vi tar och söker på Skybox och väljer att vi vill ha gratis skyboxar. Så finns det naturligtvis massvis med olika skyboxar som vi kan välja här. Jag har tagit en av dem, nämligen den här Wispy. Den tycker jag är en normal, fin, trevlig skybox. Så jag har tagit den här Wispy skyboxen. Och fixat till bilderna en aning. Skalat ner bilderna och gjort dem lite mysigare och gjort ett paket av det där och det paketet heter skybox.unitypackage. Så det tar vi och öppnar. Här kan vi importera de här bilderna. Och det vi har fått är nu en... Där, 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 där har vi! vi. Krillesky heter den där. Krillesky består av sex stycken bilder som ser ut på det där sättet. Vi har ett material. Och det här materialet innehåller de här sex bilderna. Vi ser att det materialet är en skybox. six sided Om jag nu vill använda den här skyboxen i mitt spel. Så trycker jag på Lightning. Eller om vi inte har den uppe redan så under window och... Eh, har vi den? Windows och... Eh, der, der, der. Rendering borde det vara. Light settings. Där har vi Lightning om ni inte har den framme redan. Skybox material. Vilket material vill jag ha som skybox? Ja, jag skulle kunna dra materialet dit. Eller trycka på pilen. För att i den här listan över alla material som finns hitta just den skyboxen jag vill ha som heter Krille skybox. Så vi markerar Krille skybox och studsar in i spelet igen. Vi ser nu att när vi tittar uppåt så har vi helt enkelt en skybox här. Jag ser till och med var bilderna går ihop. Här ser vi en liten ram runt bilden. Men på det stora hela så har vi skaffat oss en betydligt trevligare utsikt över det hela. Nu ser jag ju såklart inte down eftersom jag har en mark nedåt men vi har även en skybox till undersidan. Så på det sättet så kan jag då få undersidan att bli lite riktig också. Skyboxar gör underverk åt ett spel, så glöm inte att lägga på en skybox. En annan sak, om vi hoppar tillbaka till spelet igen här och tittar. Det här ser ut att vara en extremt klar och solig dag. Det där kan vi fixa till lite grann. Det ser lite onaturligt ut. När vi ändå är inne under Lightning-tabben så kan vi scrolla ner lite och hittar fog. Hog eller dimma. Om vi tittar i våran värld så ser vi att nu har vi slagit på dimma i våran värld. Om vi tar och drar eh, på ganska mycket dimma här. 0,2 och så tittar vi i världen hur det ser ut. Jag ser ingenting. Här är det, det är slaget vid lytsen. Så 0,2 var på tok för mycket dimma. Vi kan ta och ändra det där till 0,... Jag kan säga vad det gäller dimma så behöver vi verkligen en liten siffra. 0,002 om vi prövar där. Vi ser ju såklart en förhandsgranskning av hur dimman är. Vi hoppar in i spelet igen och kikar hur det där ser ut. Nu ser vi att det är lite en liten tendens till dimma på de sakerna som är längst bort. Men det ser fortfarande lite för klart ut. 0,008 exempelvis, exempelvis. Här verkar bli lite för mycket. Vi får hålla på och pillra på siffrorna här tills vi kommer fram till en dimnivå som verkar vara någorlunda rätt för den stämningen vi vill ha. Något sånt där tänkte jag mig. Här har vi lite dimma bort i träden där. Det blir bra det. Jag tycker det är för ljust också. Jag vill att den här, det här ska upplevas som om det är lite mer kvällen. Så jag markerar min directional light. Och jag har här en intensity. Intensity säger hur mycket solen ska skina. 1 betyder att solen lyser full och det jag vill göra är att minska intensiteten en aning på den här ljusstrålen. Så jag minskar den här ettan lite grann och jag har min game view uppe här så jag ser vad som händer. Jag minskar intensiteten på ljuset en aning. 0, låt oss säga 0,3 vänta på att den har bakat lite grann här nere så att vi får en bättre uppfattning om hur, hur det här ser ut. Är det bakat är det nu. Vi tar och tittar på dem här. Ja, nu blev det lite mer skymning här. Trevligt. Det var lite skymning jag var ute efter men jag tycker solen lyser lite för mycket. Så vi kan ta och dra ner den här till 0,08 exempelvis. 0,05 kan vara bra. Och så tar vi och ändrar färgen på ljuset och gör den här ljuset lite mörkare. Så vi drar ljuset lite neråt här så vi får en lite dovare ton på solljuset. Så där ungefär. Vänta på att den bakar ett litet ögonblick. Det tar ju tid att göra spel som ni säkerligen har märkt och det här med att vänta på att den bakar färdigt det är en utav sakerna som vi helt enkelt behöver att göra. Vi tar och kikar hur världen ser ut nu. Kors i all sin dag. det var precis den här effekten jag var ute efter. Nu har vi lite dunkel skymning och vi har lite skugga på. Jag tycker vi har gjort en tredje värld som funkar så nu är det bara att fortsätta att skriva på spelet och komma fram till vad det var för någonting som vi ville ändra i spelet. Vad ska det gå ut på? Exempelvis. Spelet är ju ofantligt tråkigt. Man kan bara gå runt i spelet än så länge. Men det jag ville att vi skulle göra var att kika lite grann på hur vi gör vi för att skapa våran värld helt enkelt och jag hoppas att vi har kommit fram till ungefär hur man kan gå tillväga för att skapa värld. Vi har kikat på hur man kan göra high maps i GIMP och hur vi kan ta vilken bild som helst och göra den till en high map. Vi har tittat på hur man kan måla och rita lite textur och så vidare. Men den här världen var faktiskt ungefär det som jag hade tänkt att vi skulle komma fram till så Ta tag i en Windows-maskin och uh, installera L3D3. L3D 3 är ett fantastiskt bra program för att uh, skapa sig lite värderi. i. Med de orden tackar jag för mig. Ha det gott. då!